Läget? Jag har väntat på dig ju. Kom in. Jag vet ett intimare ställe. Har du sagt det så? Det är inte mycket rum, men jag kan nog klämma in mig för din skull. Hur var det, Peter? Han är borta. Borta. Peter borde förstått bättre än att gå in i skåpet. Vad kan ha fått honom att göra något så idiotiskt? Finns inga tecken till att hon är besatt av en ande. Lägg märke till den tomma blicken. Den totala själsfrånvaron. Det kan bara betyda en sak. Hon är från Kalifornien? Nej, hon är hypnotiserad. Det finns bara en person som kan ha gjort det. Calamari. Spumoni! Linguini! Det är någon hemma! Stopp! Nej! Fel dörr! Vi måste få tala mer, Calamari. Eller vad ni nu heter. Ni måste tala om hur vi ska få ut Peter ur ett mystiska kabinett. Jag kan inte. Allt det där är spökets fel. Så länge han går fri sitter er vän i fällan. Då tar vi honom. Om det är det vi måste göra för att få ut Peter. Men om ni ljuger. Kommer vi tillbaka. De får aldrig fast honom. Man skulle kunna göra bostadsrätt av det här. Är det någon här som hör mig? Är det någon här som hör mig? Hör mig! Hör mig! Där är Peter Wenkman! Peter vem? Peter vem? Det är något konstigt med det här stället. Gör klart med lådan, Ray. Nu är han fast. Det känns som jag är iakttagen. Undrar hur länge jag varit här inne. Du måste vara den där Peter någonting. Jag hörde Ekot prata om det. Vem är du? Mitt namn är Irving. Hej. Vad gör du här inne? Jag såg en trollkonstnär när han bad om en frivillig från publiken. Jag räckte upp handen. Hur länge har du varit här? Inte en aning. Det är något fel på min klocka. Trevligt att träffas, Peter.
Öppna dörren, Vanna. Stopp där, Calamari! Vi har fångat spöket. Ja, så hur får vi nu ut Peter ur mysteriekabinettet? Om jag visste det, vore det inget mysterium. Peter tillbaka! Han försvann ju! Ja, Calamari också. Grabbar, kolla här. Det fanns ett lönnfack. Dagbok. Hemligt. Harry Houdini. Houdini! Naturligtvis! Den världsberömda utbrytarkungen. Inget kunde hålla honom instängd. Det var därför jag kände igen Calamaris tricks. Ja, tagna ur Houdinis hemliga dagbok. Då måste spöket vara spöket av Houdini. Han har inte glömt vad han kunde. Tungt, grabbar. Jag tror han vill ha dagboken. Vi kanske ska ge dem den. Ge mig en anledning. Om Calamari stal Houdinis dagbok, kanske han stal mysteriekabinettet med. Och om det är Houdinis kabinett, kanske spöket kan hjälpa Peter ut. Det är inte konstigt att Calamari inte ville att vi skulle åta oss fallet. Han var rädd att Houdini skulle berätta om dagboken förstås. Det måste ha varit Calamari som fick sågen att anfalla. Oj, bäst att ringa frugan. Hon sitter nog och väntar på mig. Någon som har en krona? Det kostar 2 numera. 2 kronor? Jag skulle ha stannat i kabinettet kanske. Det är Irving här ute. Peter! Det är faktiskt mycket mer utrymme där inne än man kunde tro. De ska alla hamna i kabinettet. Se upp! Borta! Houdini kanske släpper ut honom någon gång. Någon som ser till mina nycklar där inne? Tack! Ja, Peter. Du sa du kunde väcka Vana ur transen. Har du tänkt hålla på länge till? Ja, hur ska du få ut henne ur transen när Calamari är borta? Du har försökt med hypnos och med besvärjelser, med spiritism, med jakthundar och med punkmusik. Finns det något kvar? Den typiska sista utvägen. Ni har väl sett Törnrosa? Tack så mycket. Oj, Calamari sa att enda sättet för någon att väcka mig var om jag kysste en groda. Var hittar ni en groda i New York? Quack, quack på dig med du.